är så nöjd. Höj lite, vi hör inte musiken. Höj! Höj! Man får ta med en bra kompis. Bara kvar. Ja, bara ja, en bra kompis. Jag tänker mest. Du får inte det. Kristian har blivit med oss. Klart är du. Klart är god av mig. Vad sa du? Jag hoppas jag får kyssa en kille snart. Är inte du jag har? Jo, absolut. Det var gött. Jag känner att du inte har missat det där med det sista. Det är bara så. Nu gör jag så. Kolla inte längre. Någonting. Nu hoppas att det blir en kille. Och ta på kuken. Jag kommer göra någonting. Flaskan är ju fel inställning kan jag ju säga. Daniel! Vad ska du göra? Nej, du får ju ta Daniel, du måste också kunna erkänna. Ja, det är jättebra. Vad ska du göra då? Du måste säga vad du ska göra. Du får säga att jag ska toucha. Nej, jag ska bara gå uppifrån och ner så här långsamt. Kom igen, Daniel! Kom igen! Kom, Daniel! Kom, Daniel! Kom, Daniel! Kom, Daniel! Nu satan. Jag visste det! Jag har ritat då, så där. Nej! Pinkarna ruska! Vänta, så. Nej, men. Men kom igen lite med inlivet, ska du. Vänta. Det var dåligt. Jag hade gjort mycket bättre själv, kan jag säga. Okej, då är det. Ja, men man kände hur det var. Ja, vi kyssar då. En kiss någonting. Men ska du inte välja först var han ska kyssa då? Nej, man väljer själv. Nej, men om den inte vill så. Ja, absolut. Jag får lite fortare. Ja, men blanda rödrik lite. Jag vill inte rik, jag söker på dig. Ja, men jag har funnit någon. Absolut. Lina? Kom igen nu. Det hade faktiskt väntat sig en kyss då. Ja, jag var vill ju inte. Jag tar nästa av här. Ja, men vi tar nästa av här. Jag fick in halsen i min mun. Det var lugnt. Är det jag? Var det jag? Ja, alltså jag tog sen. Hallå, kyss! Det är jag. Tack, Danne. Det var jättefint. Det är jag. Absolut. Det är speciellt. Jag ska inte minnas. Jag är glad att jag kan inte. Kan bli bättre. Ja, men känner du dig trygg? Ja. Jag vet inte vad jag har du fått? Nackkyss. Danne. Danne. Nackkyss. Absolut. Okej, jag skulle få fråga. Vad går det där då? Du måste ha ett näst. Jag har en massa assistent. Gör det ont eller är det? Det synner inte. Nej. Jag tycker att det pinsamt är nu för det kvar i huvudet. Touch neck. Oj. Oh, det är farligt. Du vet mig riktigt rejält. Lina. Fan vad shit. Oh, yeah. Lina är ju jättebra. Populär, ja. Nej, det är Lina som ska. Ja, det var jag. Massage. Oh, vilket stummer det? Vilket det? Ja.